Avsnittet presenteras i samarbete med advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Ska dagens förhandlingar börja. På tidsprogrammet det utdelade står idag 5 vittnesförhör. Men det är så då att det sista förhöret med Kristina Harras Raudas Geta kommer att äga rum en annan dag sedan åklagarna har meddelat att hon kan komma. Är det något som åklagarsidan vill säga innan vi börjar vittnesförhör? Nej. Från försvararsidan? Nej. Då ska vi ropa in vittnet Pia Engström. Pia Engström kallas till sal A. Pia Engström ska höras om sin iakttagelse av Roger Östlund utanför biografen Grand motkvällen till styrkan av att denne uppehållit sig där omkring klockan 23 och därefter. Pia Engström, välkommen hit. Vill du sitta ner där? Jag kanske bör
Primecrime.se. Ja, du vill inte att det ska direkt sändas i radio det här? Nej, tack. Jag har bara påpekat för att förr eller senare så kommer det ändå ut eftersom bandinspelning är offentlig handling. Men tingsrätten förbjuder då Sveriges Radio att använda den uppspelning som nu görs innan det här förhöret är avslutat. Du heter alltså Pia Engström. Vilket år är du född? 61, 08, 21. Där sitter åklagarna, där sitter försvararna och den tilltalade kommer att ställas frågor till dig efteråt här. Du vet vad att en vittnesförhör är väl. Du var ju skyldig att tala sanning under straffansvar. Då ska jag be att du säger efter mig och avlägger vittneseden. Jag, Pia Engström. Jag, Pia Engström. Lovar och försäkrar. Lovar och försäkrar. På heder och samvete. På heder och samvete. Att jag ska säga hela sanningen. Att jag ska säga hela sanningen. Och inget förtiga. Och inget förtiga. Tillägga eller förändra. Tillägga eller förändra. Då är det min skyldighet att tala om för dig att du nu talar under straffansvar och erinra om vikten av eden. Det finns två mikrofoner här om du vill böja dig framåt som du sitter så här så går det in på bandet bättre. Säg till om du inte hör något eller så. Det är åklagarsidan som har åberopat vittnesförhöret. Svenska ledare Anders Kjellin. Varsågod. Ja, det är tydligen så att den 28 februari 86 så var vi på biografen Grand. Samma föreställning som tog då på Lisbeth Palme. Ska du berätta om den här kvällen? Var du där ensam eller? Nej, jag var där i ett sällskap. Och ja, vi såg filmen och så gick vi ut. Så skulle jag vänta på bussen 52 mot Kungsholmen. Vid 10 över 11 stod jag där. Och inget särskilt hände. Jag stod och betraktade Olof Palme och Lisbeth Palme. Och var de någonstans då? I jämnhöjd med bokhandeln ungefär. De stod och samtalade med sonen då, har jag förstått, och hans flickvän. De stod mitt emot varandra. Så vänder sig Olof Palme och Lisbeth Palme och går upp mot Kungsgatan till, och flickvännen och sonen går åt andra hållet. Och jag tittade efter Olof Palme och Lisbeth Palme eftersom det inte är så vanligt att man har sett dem så. Och tänkte att det var konstigt att inte de verkade ha några livvakter. Stod och funderade på det en stund och följde dem med blicken bort mot korvkiosken och där försvann de. Jag såg inte om de gick över vägen eller om de tog vägen. Så stod jag en stund till, så dyker upp en man och frågar mig, han verkade vara en utslagen människa, han verkade påverkad av någonting. Frågade mig om eld eller en cigarett, det kommer jag inte ihåg mer. Och han fick väl det, eld eller cigarett då. Han verkade nervös. Och ville ta en taxi därifrån, skulle söderöver, sa han. Frågade om jag skulle följa med och det avböjde jag. Ja, han stod väl där en bra stund, för bussen kommer inte förrän 28. Så han kanske dök upp framåt 20 över någonting. Kommenterade ett par kryckor som jag hade i min väska. Sen kom bussen och samtidigt kom några ungdomar och sparkade till busskuren. Ibland vansinnigt arg och drar kniven mot de här. Samtidigt kommer bussen så att jag kliver på och vänder mig om för att se vad som händer. Men han sprang efter mig en bit bara och sen gav han upp det. Så han kom tillbaka mot busshållplatsen. Men han klev ju aldrig på bussen. Så jag åkte vidare med bussen då och såg då att det hade hänt någonting vid Tunnelgatan där. Och tänkte väl inte mer än att det var något ungdomsbråk eller att det hade hänt något slagsmål. Du hörde inga skott då? Nej. Jag kan inte svära på det i alla fall. Det är möjligt att jag har sagt det någon gång tidigare. Men... Ja, det är svårt att komma. Säg mig, var det mycket folk i rörelse när du står och väntar på bussen?
Ja, precis efter bio var slut så var det mycket folk precis kring platsen. Primecrime.se. Det var som en normal fredagkväll då. Det är folk som passerar. Ja, precis. Springer och lite fylla av. Som nu, som det är en fredagkväll. Den här mannen som sen drog kniv och som du som är utslagen, dök han bara plötsligt upp på, i din sida eller såg du när han kom? Varför han kom eller? Han kom, som jag uppfattade då, så kom han så att säga från Kungsgatan hållet, men jag såg inte honom komma, men han kom från det hållet till busshållplatsen. Det är någon kur där, eller ja, var det? Ja, det var jag. Den finns de inte längre nu. Ett regnskydd är det väl också? Ja, just det. Så han kom, och du står innanför den här, de här vägarna då? Nej, lite utanför står jag liksom mot vägen. Åt vilken sida vägen, kommer du ihåg, norr eller söder? Förlåt? Åt vilket håll stod du, på vilken sida om den här busshållplatsen? Var det åt grannhållet till eller åt Kungsgatan hållet till? Åt, ja, mer åt grannhållet till. Du, när den här killen dyker upp så sa du då är klockan 23.20 ungefär, stämmer det? Ja, någonstans mellan 20 över och 5 i halv måste det vara. För vi samtalade ju en stund och sen kom ju bussen 28. Mm. Men du menar du kan ange tiden så pass exakt i alla fall? Så. Ja, det kan jag. Det kan, har du något stöd för minnet på den punkten? Ja, eftersom jag kom ut ifrån bion 23.10 och frågade min kamrat vad klockan var. Och sen då att de, Olof Palme och Lisbeth Palme hann försvinna och där han går en stund. Och bussen kommer 28. Så måste det ha varit mellan 20 och 5 i halv. Det har du stöd för. Den här personen som du nu träffar, den här utslagen. Vad fick du för intryck av honom? Var han brusad? Han var nog påtänd av något, jag tror. Påtänd av något. Verkade han förvirrad eller? Ja, förvirrad. Han, eftersom han verkade påtänd av något, han verkade spidad. Lite, talade fort och verkade nervös och lite stirrig och sådär. Var ett allmänt stök eller? Ja. Var han dum mot eller ofredad? Nej, det var han inte. Men så att säga, jag var ju glad när bussen kom, man säger så. Har du fått så att säga, vara med och konfronteras hos polisen för att kunna identifiera den här personen eventuellt? Jag har pekat ut honom ur kriminalregistret och på tida bil. Får du känna igen honom och såg honom idag? Ja. Ja, vi tror att han är här, ja, vid rången alltså. Kanske på tillfället eller senare. Såg du om den här personen var skadad på något sätt? Ja, han hade faktiskt sår på händerna. Mm-hmm. Och som jag uppfattade blod, men jag kan inte säga om det var färskt eller om det var lite koagulerat. Men det var sår på, det händerna. Var på händerna, ja. Och sen när din buss kommer och stiger på, då är han inbegripen i något bråk med ett gäng ungdomar? Och ja, han har precis avslutat bråket, gick väldigt fort. Så att han hade stoppat tillbaka den här kniven som han bar då. Såg du vart han tog vägen? Stod han kvar vid busshållplatsen? Ja, han, som jag uppfattade då, så vände han som att han skulle gå tillbaka och fortsätta prata med mig. Men då hade ju jag klivit på bussen redan, så sen vet jag inte var han tog vägen. Ja, tack. Jag vill säga att mannen han bråkade, var det med en ungdomsgäng? Ja, just det. Kan du beskriva det här bråket lite närmare? Ja, när vi stod vid busskuren så kommer de här ungdomarna ifrån Kungsgatan hållet och ner. Mm. Och när de kommer fram till busskuren så sparkar de på busskuren. Och det väckte tydligen hans vrede på något vis, så att han skulle göra upp med dem om att... Tog han upp en kniv? Då tog han upp en kniv.
Gjorde han något utfall med kniven? Ja, han sprang efter dem och skrek någonting. Men primecrime.se. Kanske ett par meter efter. De sprang iväg då såklart. Så då stoppade han ner kniven igen. Och ja, samtidigt då kom i bussen så att säga. Du fick den uppfattningen att han kom från kunskapshållet? Jag fick den uppfattningen då. Jag har ju inte sett det, men jag fick, han kom vid busskuren från det hållet så att säga. Till busskuren från det hållet. Han kom inte från grannhållet så att säga, utan han kom ja, norrifrån. Du såg makarna Palme. De gick mot Kungsgatan till. Ja, just det. Fattar jag rätt att du såg inte någon person som följde efter dem? Nej, inte på ett sådant avstånd att jag uppfattade som livvakter. För jag tyckte att det var märkligt att det inte gick, att de inte hade några livvakter. Var någonstans såg du makarna Palme först? På bion. Ja, jag tänker ute på Sveavägen. Jag såg, när jag hade kommit till busshållplatsen så noterade jag att Olof Palme och Lisbeth Palme, det verkar som om de hade tittat ett skyltfönster i bokhandeln. Så att de kom som om hörnan vid bokhandeln där precis. Det är lite svårt att förklara kanske precis hur det ser ut, men ja, först är det en möbelaffär och sen en bokhandel. Och sen en bokhandel och sen ABF-huset. Ja, precis. Att de hade gått om, man kan ju gå in. Det ligger någon restaurang så man kan gå som om hörnan lite grann. Mm. Det verkade som om man tittat i bokhandeln och sen gick ut igen på trottoaren och mötte där då sonen och flickan. När du ser makarna Palme, står de stilla då? Ja. Det står, ja, de går ju från bokhandeln så att säga ut en bit på trottoaren för att träffa sin son och flickvän. Men ser du om makarna Palme pratar med några människor? Nej. Jag tänkte på sonen Mårten. Såg du till honom i tillfället? Ja, de samtalade ju med... De samtalade. Ja, de stod mitt emot varandra och samtalade innan de skildes åt och makarna Palme gick uppåt mot Kungsgatan. Såg du någon person i närheten av de här fyra? Nej. Jo, förresten. Det kom en person och sneddade tvärs över gatan framför makarna Palme. Men han kom ifrån restaurangen kanske som är precis där också. Ja, från det håll där Kammarkagatan ligger. Ja, just det. Det ligger en liten restaurang precis i hållet där. Vad var det för person? Kan du beskriva honom? En mörkhårig kille. Kort jacka. Svensk eller utlänning? Det vet jag inte. Utlänning, tror jag. Du tror, du var säkert tidigare, du tror att det är en utlänning. Och till vilket håll försvann den mannen? Ja, han gick ju neråt då mot... Ja, inte åt Kungsgatan till så att säga. Så utan mot Henegatan och norrut. Ja, den här personen som blödde. Hur länge höll du på att... prata eller såg honom där när det var bråk och du var ju... Förlåt? Hur länge så att säga, observerade du den här mannen? Han som blödde? Ja, han måste ju ha dykt upp då någon gång mellan 20 över och 5 i halv. Så att det måste ha varit en 6-7 minuter någonting. Skulle jag tippa. Det är ju svårt att säga exakt på minuten, men såg du honom, under den tiden. Såg du honom försvinna, gå därifrån? Nej. Norrut mot Tegnérgatan? Nej, han vände ju igen efter det här ungdomsbråket så att säga. Och jag fick ju uppfattning att han skulle gå tillbaka till mig då. Men då hade jag redan klivit på bussen så att säga. Så att sen vet jag inte var han tog vägen. Du har inte sett den här personen ringa något telefonsamtal? Nej. Och tidpunkten är det, du tittar på klockan, sa du det? Jag frågade en kamrat om vad klockan var när vi kom ut ifrån bion. Och då var det 10 över 11, sa han till mig. Jo, apropå det med tider. Du nämnde också någon tid när bussen skulle ha gått. 23:28. Ja, är det den tiden du vet att den gick eller den tiden skulle gå enligt tidtabellen? Nej, den ska gå enligt tidtabellen och den... Jag åkte den ganska ofta då. Har du något minne av om den var i rätt tid någorlunda? Ja, som jag minns det så var den i rätt tid. Tittar du på klockan eller har du något annat stöd för det? Den förmodan? Nej, det har jag inget stöd för, men
ja, så att säga, man märker ju om bussen är sen och då börjar man ju... Primecrime.se. Han aldrig funderar på det. Ja, du sa att du kunde följa makarna Palmes promenad söderut mot korvkiosken. Ja, just det. Var ligger, kan du närmare ange den där korvkiosken enligt din uppfattning? Ja, den ligger väl en liten bit ovanför själva kyrkan så att säga, närmare kunskapen håller till. Ovanför, alltså söder om kyrkan, är det du menar? Vad menar du med ovanför? Ja, den ligger längre bort än kyrkan från grannhållet, ja, så att säga. Och vad uppskattar du avståndet själv till? Oj, det är jag så dålig på, det kan jag inte ens uppskatta. När du säger att du tyckte det var märkligt att de inte hade några livvakter och eftersom du inte såg några personer i makarna Palms närhet, är det så du menar? Ja. Vad är det då för närhet du talar om eller tänker på? Ja, det är ju nära. Det är kanske ett par meter bakom eller 10 meter bakom eller runt omkring vid sidan par, av. Par upp till 10 meter bakom. Ja, eller runt omkring i alla fall. Det brukar ju synas om man ser någon offentlig person att det finns livvakter med så att säga. Och det noterade inte jag. Ja, tack. Det är rättens ordförande. Du berättade någon person med utländskt utseende som hade gått över gatan i något tillfälle. Kan du berätta det en gång till? Vad var det om gatan gick? Den här personen som snäddade framför makarna Palme. Ja, han kan ju ha kommit ifrån den här restaurangen som ligger precis så att säga ovanför då ABF, eller bredvid ABF ligger någon liten restaurang där. I själva ABF-huset? Ja, precis. I hörnan. Ja, i hörnan ligger. Ja, just det. Ja, hur gick han sen då? Ja, han verkade ha bråttom och bara passerade makarna Palme snabbt. Jag tror inte ens att han noterade att det var dem han passerade, utan han bara passerade och gick. Han passerade dem och gick förbi och grannhållet. Ja, just det. Ja, just det. Ja, som jag såg ju bara när han passerade och sen var jag liksom, vände jag mig inte ens om, så jag vet inte var han tog vägen. Nej. Ja, den ligger precis utanför biografen grann, på samma sida. Nej, lite högre upp mot Svea, mot Kungsgatan till då. Kanske, jag vet inte hur många meter, men en liten bit upp. Är ja, den ligger mitt över från bokhandeln. Det är ju... Ja, det finns ett foto på sidan 197 här i 3.1. Där ser man. Och kan vi visa på grann då var den ligger så. Och så sen busshållplatsen. Och var ligger sen då bokhandeln. Det ligger närmare bussen. Ja, det ligger mitt för bussplatsen. Det finns en bild där på detta. Och vi kanske titta. Ja, det var på sidan 197 här i 3.1. Det är inte så här en bild. Kan vi så att säga kalla in nästa vittne och bara ställa en fråga, en identifieringsfråga och sen avsluta förhöret med identifieringsfrågan. Okay.
primecrime.se. Jag klippte mig igår. Ja, det är bra. Har du någon fråga i detta sammanhang? Ja, var det någon annan skillnad i utseende tycker du? Om du tittar en gång till här. Ja, du ser ju trevligare ut nu än du gjorde då. Du hade... Men du var ju annorlunda klädd och allt så väl. Får jag fråga Pia, hade den här personen någon huvudbonad på sig? Nej, det hade han inte. Klädsel i övrigt? Brun täckjacka och bruna byxor, som jag minns. Ja. Hoppas kan vi be vår röst att vänta utanför lite stund. Arbetsförlust. 824 kronor. 36 Jag frågar på mig en gång till här, ni alltså Roger Östlund där.
primecrime.se. 48.07.19. Du vet vad vittnesmål är? Ja. Jag, Roger Östlund, lovar och försäkrar på heder och samvete att jag ska säga hela sanningen, att jag ska säga hela sanningen och inget förtiga, tillägga eller förändra. Februari 1986 så hände det en hel del. Ja. Kommer du ihåg vad du gjorde den kvällen? Ja, en del av vad jag gjorde kommer jag ihåg. Det var på kvällen enbart då. Mm. Ska du berätta? Ja. Jag kan ju berätta därifrån, jag berättade i polisförhören då ungefär. Jag kom upp, jag var i närheten av klubboxen. Det var före 11. Jag kan inte säga den exakta tiden. Och jag skar min finger på en kniv. Och det var mitt syfte då att gå in där på klubben för att få ett plåster. Och jag kom in där på klubben, men något plåster vart det inte, utan jag fick serva mig själv då på toaletten med pappershanddukar. Och sen avlägsnade jag mig därifrån ganska omgående. Och för det blödde ganska mycket. Och sen går jag därifrån över bron i Kungsgatan, jag vet inte, heter gatan. Och sen ner Appelbergsgatan och sen Lundmargatan i backen ner mot Tingegatan. Och tänker att jag ska gå upp till Sigge för att ha plåster. Vill du i alla fall komma in någonstans? Sigge, det är Sigge. Ja. Som bor på Tegnegatan 16. Ja. Och jag kommer fram då till den här porten då. Jag kan inte säga att jag vet något signalsystem eller något sånt där. Utan jag tyckte det lyste upp på sånt. Mm. Och det såg ut som att han skulle vara hemma. Jag fick den uppfattningen. Och jag ringer på porttelefonen där nere flertal gånger, men det händer ingenting. Och så kommer det fram en man och säger någonting i den stilen att jag inte behövde stå där och trycka på knappen, utan någon form av att slå avlägsna mig, jag kan inte precisera det. Och sen går jag då ut mot, och då är jag lite besviken på Sigge, det är så att säga, så här, jag är lite sur om överhuvudtaget. Så går jag ut mot Sveavägen, och jag gör det direkt så här, jag är då, har en ting i gatan där runt omkring, och alla hör. Och så kommer det då något punkrockgäng som irriterade mig. Så började jag sparka på en papperskorg där. Och sen, ja då skulle jag, då jagade jag iväg dem i alla fall, så mycket. Och sen, då är jag nästan borta vid korvkiosken någonstans. Och sen går jag då mot biografen Grand. För jag kom på det, jag kan ringa upp till sig. Och så kommer jag dit i Grand och står vid porten där, alltså vid dörrarna. Och så går jag in och ställer mig innanför. Det är inte särskilt mycket folk där heller, det står vad jag kan uppfatta. Så att jag liksom kunde stå och ringa, för att annars står man i vägen där för folk. Och i det skeendet, så när jag står där ska börja ringa, då träffar jag Christer här. Då står han utanför grannbiografen.
Och då lutar jag mig fram liksom ett tolv steg, för det var en meter ifrån. Primecrime.se. Okej, vi har varit goda vänner och sådär. Och rätt ovänner har vi inte varit, men det hade hänt en episod 85 innan så här. Men jag ville i alla fall prata med honom om vad det visste jag inte. Men han, om han säger någonting, jag kan inte uppfatta det. Jag öppnade dörren lite grann då. Jag ville att han skulle komma in eller vi skulle öppna en dialog där. Så då gör han någonting avvisande i alla fall. Så jag fick uppfatta att han var inte intresserad av mig. Och såg... ja, då fick jag det här i tankarna i alla fall, att det inte stod rätt till mellan oss två sen sist. Så det var inte mycket mer. Och då gick han emot kiosken på Sveavägen då, mot kyrkan där. Och jag gick inte ut och tittade var han gick någonstans, utan jag stod kvar där. Och sen dröjer det några minuter innan jag får upp plånboken nummer och så ringer jag upp till Sigge. Sigge hemma då? Sigge svarade telefonen. Kommer du ihåg vad ni pratade om? Du och Sigge? Jo, jag pratade då om ett café som ligger under där. Som, ja, det var en episod där som jag var inblandad i. Så vi var inte så goda vänner här på polackerna som har det där kaféet. Ovänner var vi inte heller, men det var en grej som hade hänt. Och sen tyckte jag väl synd om mig själv också när jag blödde och grejade så här. Jag ville ha någon prat med. Och Sigge har liksom varit då, ja, som en reko kille. Så jag drog väl upp det här med det här polackerna och pratade om att jag blödde och så. Och han försökte lugna ner mig vad jag minns. Du ville komma upp då? Jag ville komma upp. Fick du det? Nej. Var det ett långt samtal där? Ja, det var ett ganska långt samtal. Ja, jo. Vad menar du med ett långt samtal? Ja, 5-10 minuter. 5-10 minuter. Kommer du ihåg vad du gjorde sen efter samtalet? Ja, sen går jag ut och sen observerar jag att det står en äldre herre och vinkar på en taxi. Han har just fått en taxi som håller på att svänga in till hans sida. Och jag är inte så långt ifrån det, så jag springer fram och säger att det är jag som har vinkat. Och så har det dispyt om det här, men jag fick den här taxin. För då tänkte jag så här, då åker jag till Röda rummet och ber att få ett plåster där, för det blödde fortfarande. Och så åker jag dit ner till Röda rummet och sitter där och fikar. Så då kom det här utsändningen på radio då, att Palme var skadad, sa de först. Och då bad de mig att dra på apparaterna där inne, radioapparaterna. Så kom nästa nyhetsutsändning, jag satt och fikade där. Och att han var död eller skjuten till döds, och att allmänheten skulle lämna då tips så fort som möjligt. Och då är det en som jobbar där, en neger egentligen, en liten arab där. Så han går och ringer då på mig. Jag tycker att det här verkar mystiskt. Det var nog. Så att det sen så kommer en massa piketbussar och ja, polisbilar. Och sen ringer de in där och sen pekar de på mig då. Och de tar ju mig där och tar ut mig på gatan och så här. Ja, vad de nu gjorde, de kollar kläder och luktar på. Jag vet inte allt om det de nu gör. Men så fick jag gå in igen då och sätta mig och fika igen. Och sen efter det så, ja, så var det väl massor. Så att jag vet inte exakt vad jag gjorde, men det var ju så mycket runt omkring det här då. Du sa att du var i närheten av klubben också när klockan var före 11. Ja. Att det blev 11 på kvällen vid tolv. Ja. Men du kan inte säga exakt vad klockan var. Nej. Och då hade du, det var då du skadade handen på något sätt. Ja, och skadade. Hur det gick till när du skadade, på vad sätt skadade du? Ja, rent klumpighet bara. Ja. En liten pennkniv i vass. Ja, och din egen pennkniv? Min egen pennkniv. Och sen var du inne på boxen ett tag, får ingen hjälp där och går därifrån, är det så? Ja. Ja,
Hade du druckit någonting eller tagit? Primecrime.se. Jag hade tagit det innan, dagen innan så här. Jag tagit vitamin för då på morgonen. Mm. Och så hade jag druckit lite grann. Jag var mest trött. Mm. Den flickan som var här förut, hon gjorde den bedömningen att du var påverkad av någonting. Att jag var det? Ja. Ja, det var en riktig bedömning. Det var riktigt. Mm. Sen berättade du hur du gick upp till hamnade vid Sigges port och ringde på där han var inte hemma. Och sen kommer du tydligen ner och hamnar på Gambia. Sen kommer du ner till Gambiografen och ska ringa där. Har du försökt ringa Sigge tidigare? Nej. Varför just ner till Grand? Varför ringer du där? Jag vet att förut var det 25-årsautomat där, så där gammal. Ja, ja. Nu är den stängd den där. Den gick i alla år här på 25 år. Ja, ja. Kunde ringa billigt då? Ja. Och sen har jag ringt därifrån till Sigge förut. Det har du gjort? Ja. Många år? Ja, det har hänt. Mm. Du har kört samma program så att säga, konstaterat att han inte är hemma. Och nej, men det har ju hänt ett par gånger att jag har ringt därifrån. Jag vet att det finns en telefon där. Mm. Man brukar trasa lite. Har du någon minne av det var mycket folk i foajén när du kommer till grann? Nej, inte särskilt många människor. Det var det inte. Nej. Du berättade om någon episod med något gäng punkare här. Var utspelades det någonstans? Det var närmare Korvkioska. Det var längre söderut på Sverige. Nej, längre söderut. Mm. Vi springer över gatan och sådär. Ja, det blev arg på något längre. Kommer du ihåg mera? Jag måste bara sparka på att irritera den där papperskorgen. Ja. Kommer du ihåg vad du själv gjorde då? Jag hörde att jag åklagaren såg. Kommer du ihåg vad du själv gjorde då? Ja, jag jagade iväg dem. Har du minne av, kan du klart säga det här sagt? Om det här episoden med punkarna var före eller efter samtalet med Sigge? Före. Det var före. Det såg du bra nu. Va? Det såg du minst alltså idag. Ja, jag för mig att det var så före, ja visst. Mm. Var det i samband med det som du träffade den här flickan? Kände du igen henne förresten? Jag vet inte. Jag tycker att det verkar bekant, men jag kan inte säga att jag känner henne. När hon berättar sig om att hon har stått i busshållplatsen och du har kommit fram till henne och bett att få eld. Ja, det är hon. Ja. Minns du att du har varit framme och pratat med henne? Jag vet att jag har frågat henne efter eld. Ja, jag tror att jag blev biografen. Ja. Men det har du själv ett minne av att du har snackat med tjejer? Ja, det vet jag. Ja, självklart. Var det i samband med det här bråket med punkarna? Ja, det var någonting i samband med det. Det var någonting i samband. Och efter det så skulle du ha gått och ringt till Sigge som du minns det. Ja. Länge har du känt Christer? Ja, jag kan inte precisera mig exakt känt. Vi har setat tillsammans på kåkar, kanske sedan 60-talet och framåt. Mm. Jag har inte umgått så mycket, det har jag inte gjort. Ni har stött ihop då? Jag har stött ihop här och där. På kåkar och även utanför? Ja. Mm. Du sa att den här kvällen när du såg Christer utanför grann så ville du snacka med honom, men han på något sätt gav tecken. Ja, jag bodde ville och ville inte, liksom eftersom det hade hänt innan då. Så det var ingen rolig relation. Ja. Liksom. Men du fick det intrycket att förhållandet kanske inte var så bra då? Nej, han var så avvisande liksom. Prata så... med dig, ja. Vad var det som hade hänt? Nej, det var nere på Magnus Ladulåsgatan 85. Han frågade mig om jag hade käk. Mm. Och jag tog fram båsen liksom och han skulle handla, sa han. När jag har den i handen så tar han den och springer. Mm.
Och jag springer efter och han kommer inte undan utan säger han direkt till mig. Jag tar lugnt. Primecrime.se. Okej, eller det var slut av mig. Så jag var inte med det? Nej, så var inte med det. Men det var ju helt oväntat för min del. Liksom. Mm. Men det var inte så att ni var bittra fiender och ovänner då? Nej, jag ska säga, jag kommer inte ihåg det här liksom först nu när jag aktualiserar det här. Mm. Jag har inte haft en tanke på det annars. Mm. Är du absolut säker på, Roger, att du träffade Christer? Ja, jag är absolut säker. Jag är absolut säker. Jag vet att jag träffade Christer. Utanför Granden här? Utanför Granden här. Jag står alltså inne på Granden och öppnar dörren. Han står en meter utanför. Ja, men jag måste fråga dig. Ja. Därför att du vet, Christer han förnekar att han överhuvudtaget har varit där utanför någon. Den här kvällen har varit där. Men du är säker på det? Ja, jag vet. Ja, tack. Du känner Sigge Cedergren? Ja. Mycket väl? Ja, mycket väl, kan man säga. Ja, rätt så bra känner jag honom. Vårat personliga förhållande. Och du har uppsökt honom i hans bostad tidigare till Nergatan 6? Ja, här. Många gånger? Många gånger. En hel del gånger, ja. 50-tal gånger eller mer eller mindre? Ja, det jag har sagt, jag har inte hållit räkning på det, men jag kanske har varit där 40-50 gånger. 40-50 gånger? Ja, jag vet inte exakt. Har det hänt att du har ringt då ifrån telefonkiosker eller på annat sätt i närheten av hans bostad? Nej, inte alltid, men det har hänt. Det har hänt? Ja, det är inte alltid han svarar telefon heller. Många gånger som du har ringt? Det är inte så hemskt. Det är inte just för att komma upp dit. Men jag har ringt den några gånger. Annars var det bara att trycka på porttelefonen om man skulle, när den fungerar. Men har det hänt då tidigare att du ringt? Det fanns ju telefonkiosker här i hörnet av Trenégatan och Sveavägen. Ja, det brukar vara så ut som en bomb har varit där oftast. Och slå sönder den. Vad sa du sist? Den som står vid Tegnegatan Sveavägen i hörnet på höger sida från Sigge Cedergren sen. Mm. Den brukar nästan alltid vara sönder. Ja. Men det har hänt att du har ringt från de här kioskerna som finns där. Det händer. Mm. Har du någonsin varit inne på Grand och ringt vid något tidigare tillfälle? Till Sigge? Ja. Ja, det tror jag att jag har gjort. Jag har ringt många samtal från Grand. Jag vistades mycket på Tegnegatan i backen där på en karosserifirma förut. Mm. Ja, jag återkommer till bekantskapen med Christer här. Du har träffat honom på Kåkar, sa du. Mm. Och så berättar du om en händelse på Magnus Ladlås gata på Söder, Skans Tulls hotell. Mm. Kan man säga att det var så att säga, ett försök till rån från Christers sida? Ja, försök till rån. Jag rubricerar inte sådana här grejer, men visst var det fult, tyckte jag. Det var det där. Ja, men det är ingen som skulle få till åtal om det. Sen har ni träffats flera gånger efter vad jag förstår. Ja, så han säger att vi har träffats på ett annat ställe där förutom Katarina Barngata, men jag kommer inte ihåg det så noga. Hur var det på Katarina Barngata? Var det tillsammans med Mikaelina? Ja, just det. Vill du vara vänlig och berätta om det tillfället? Ja, det ringer på dörren eller knackar på dörren, jag kommer inte ihåg vilket. Och Sissi som är där, hon går och frågar vilka det var. Och så här. Jag hör inte då riktigt exakt vad som sägs, men det var någonting om att han skulle sparka in dörren eller sådär. Och jag säger öppna dörren liksom. Jag vet vad det handlar om då, för Harry Mäckalin. Jag vet inte att Christer är det. Och Harry Mäckalin, han borde inte ha kommit upp överhuvudtaget. Han visste vem det var som hade tagit de här grejerna i hans lägenhet. Det hade jag också talat om för de här två personerna som var med mig där. Att det här kommer ni få stå för liksom. Det var misstankar mot dig tydligen om att du skulle ha han tyckte saker. Nog så här att vi kände varandra ganska väl att hemmet ska vara intakt efter mig. Jag kan inte springa och hålla reda på den här kojten. Eller ja, den killen som var med. Mm.
Och jag ville inte ta ansvar för vad han gjorde, utan jag talade om för Harry att han hade tagit en kamera och en skinnjacka. Crimecrime.se. Och sen där hörde jag någonting med något litet spel också, men det visste inte jag om. Då har stoppat fickan och sådär. Christer Pettersson var med vid det här tillfället? Ja, han var med då i dörren stod han. Jag sa inte, Katarina Wahlgott. Mm. Uppfattade du det hela som ett hot mot dig? Ja, hot mot mig. Jag tyckte, nu räddade du upp sig ganska fort. Han, jag vet hur de här kan bli också. Jag kan bli likadan jag med. Och jag kände mig lite förnärmad för att han inte tog sig att göra någon åtgärd mot den det berörde. För jag är tydligen mer eller mindre rädd för honom då. Vem talar om nu? Det är en som kallas för Poitek. Det var han som hade tagit kameran där i hans bostad. Kände du dig hotad av Christer Pettersson vid det här tillfället? Ja, så som han stod så kände jag att jag skulle inte ha hoppat på honom i det läget. Så han stod med handen under jackan. Det skulle kunna vara allting från, ja. Jag tänker ju på att han har en pistol, men jag ser aldrig en pistol. Det kan ju vara någonting annat också han har under. Jag hörde inte vad du sa. Jag ser inte vad han har under jackan. Han står med handen under jackan och står en bit ifrån som observatör mer eller mindre. Men så jag och Harry pratar då. Och tar det lugnt, säger Harry till honom. Han tar det lugnt liksom. Men jag uppfattar det klart som ett hot. Det gjorde jag. Sen en annan händelse, sommaren 1988 vid Sergels torg, Sergelarkaden. Kommer du ihåg en sammanträffande med Christer och ytterligare en person där? Jag kommer inte ihåg det så noga, men det stämmer ganska bra det. För jag sprang omkring med en frimärkssamling jag hade, som jag hade fått tillbaka en rättegång. Mm. Det han pratade om. Men blev det ett bråk mellan dig och Christer och en annan person? Ja, jag har ju mycket dåligt minne av det där. Christer nämner om en brännvinsflaska som det höttes med. Ja, men jag har hört det andra hand. Jag lyssnade inte ens på radion. Jag fick höra att det hade gått ut på radion. Ja, vi bryr oss inte om det. Jag vet inte exakt vad han har sagt på radion. Nej, men jag undrar om dina minnesbilder här. Var det ett bråk vid tillfället? Nej, jag har inte någon minnesbild av någon bråk. Minns du ingenting om någon brännvinsflaska? Nej, det kunde vara någonting på upplossande eller något sånt där kanske. Men det är vad jag har fått imatat med. Vad jag har hört folk prata och fråga mig om. Jag har inget minne av att det var något bråk där. Men det kan vara som Christer säger, vad det nu var han har sagt. Mm. Det var någon form av bråk. Ja, dina minnesbilder här beträffande den här mordkvällen, det vill jag fråga om. Du var ju påverkad. Kan man säga att du var påverkad ordentligt, eller var du mera trött, eller hur var det? Nej, jag hade tagit amfetamin på morgonen, så jag hade druckit vin under eftermiddagen. Och sen hände det här och sen droppen på liksom, jag började bli lite trött. Jag hade ingen bostad för tillfället här. Jag var tydligen sur vid tillfället. Sur? Ja, var du det? Sur. Sur. Jag var inte sur mer, jag var efter att ha varit i Cedergren. Jag var lite besviken på att han inte öppnade. Det var vad jag fick för mig, att han var hemma. Men det kan ju vara så att porttelefonen var trasig. Det hände ju. Du var säkert tidigare i polisförhör långt tillbaka i tiden att du hade väldigt dåliga minnesbilder av den här kvällen. Ja, jag har sagt så att jag har det suddigt. Så här, från 86 de har hört mig, jag vet inte hur många gånger det är. Ja, det är många gånger. Ja. Det finns, jag måste hänföra mig till sidan 201 här i 3:1. Det är ett förhör med dig på allmänna häktet den 6 mars 1986. Och där är du tillfrågad vad du gjorde den här kvällen. Och där säger du du säger att du hade muckat, det första stycket, att du hade muckat från Håga den 17 februari 1986.
Kan det vara riktigt? Mm. Primecrime.se. På natten den 1 mars 86, han vet inte mycket klockan var, hade han kommit till Café Röda Rummet och Norra Bantorget. Ja, det säger du nu också. Jag stannar ett ögonblick där. Vad kan klockan ha varit när du kom till Norra Bantorget? Jag vet inte, 12 tider kanske någonting. Vad sa du? 12 tider någonting. Ja, det finns en uppgift i utredningen att taxiförare som har berättat att 23.50 skulle du ha tagit en taxi där i hörnet, Tegnérgatan, Sveavägen. 10 minuter i 12. Mm. Skulle det kunna vara rätt? Ja, det kan vara rätt. Ja, jag återgår här till sidan 21. Han trodde att han hade gått dit, alltså till Röda Rummet. Men synbarligen har du inte gjort det, va? Nej. Du har åkt taxi, säger du. Just. Blödde från ett sår på vänstra lillfingret och hade därför frågat efter ett plåster igen. Och då han befann sig på kaféet hade han i radion hört nyheter om mordet på Olof Palme. Har du sagt det? Men står det, Östlund kunde inte erinna sig vad han gjort tidigare under kvällen och natten. Han sa att han var alldeles borta av knark och sprit. När jag läser upp det här, väcker det några minnesbilder? Vad då för minnesbilder? Ja, om du kan ha sagt på det här sättet att du minns inte vad du gjort tidigare under kvällen och du var alldeles borta knappt. Jag var ju inte så intresserad kanske av att överhuvudtaget komma i närheten av någonting sånt här. Det kan vara därför jag har sagt det. Men du har tydligen sagt på sen det här sättet. Sen var jag ju misstänkt och då fick jag ju liksom... Jag var ju misstänkt. Ja, det framgår inte av det här förhållet. Nej, men vad jag förstår så var det så. Och sen hörs du till sidan 202, nästa sida, det är 24 november 86. Och där sägs det i andra stycket. Östen säger att han under kvällen uppehåller sig i närheten av Sergels torg. Under hela kvällen hade han varit själv. Han kan inte minnas att han skulle besökt en biograf för telefonsamtal. Jag stannar där ett ögonblick. Här har du tydligen sagt att du minns ingenting av att du har besökt någon biograf för telefonsamtal. Mm. Kan du ha sagt på det sättet? Ja. Var det en riktig uppgift du lämnade då? För mig tyckte jag den var riktig då. Hur menar du? Nej, sen efter liksom, ja, ska man säga så här då. Jag ville inte liksom bli ihopkopplad och inblandad. Jag tyckte det var nog som det var ändå, det här med Palme då. Mm. Ifall... Sen hörs du upprepade gånger här under hösten 1988 utav Palmegruppen. Det är minst jag antar. Mm. Och det finns bland annat ett förhör här, det är sidan 209. Det är först på sidan 207, det är ett förhör den 22 augusti 1988. Och du har sagt vid något tillfälle här att du har ett väldigt dåligt minne från den här kvällen. Du kan jag svara på. De sakerna jag minns, det är det som står i pappret. Det jag inte kommer ihåg, det är sånt jag har glömt. Det är inte mycket jag kommer ihåg för att vara en hel kväll. Nej, men... Nej, då, det gör ingenting. Yes.
primecrime.se. Thank you.
primecrime.se. Jag kan bara släppa in nu, kan. Thank you.
primecrime.se. Ja, jag frågar först, var du på Club Oxen den här kvällen? Ja. Alldeles säkert? Ja. Du har sagt annorlunda vid tidigare förhör här. Det är ett förhör 22 augusti 1988, sidan 207. Och där anges det på andra stycket. Östlund tillfrågas även vad han själv gjorde 28 februari på kvällen. Han har berättat att han berättade det för polisen flera gånger och att hans minne inte är särskilt bra över den perioden eftersom han både söp och knarkade hårt just då. Han tror dock att han kan ha varit uppe på en klubb uppe på Oxtorgsgatan. Det där är understrykt. Du har uppenbarligen sagt att du trodde att du kan ha varit på en klubb på Oxtorgsgatan. Men senare så minns du att du var där. Ja, jag visste inte om de ville komma med förhören, alltså jag. Var det en medvetet oriktig uppgift som du lämnade då? Ja, det var det. Det säger du? Ja. Och när det gäller frågan här, om du ringde till Sigge Sedingen den här kvällen så har du tidigare under förhör varit mycket osäker. Vad kan det bero på? Samma sak. Du hörde sen. Ja. Ja, förlåt. Ja, sen liksom, jag tyckte att det var väl ingenting liksom att... Ja, jag hade ingen anledning att vara rädd för att tala om det längre. Nej, men vid ett förhör här den 15 november, det är sidan 222 i den här... I det här protokollet så anges det på följande sätt, minst på sidan. Roger delges nu att hans uppgifter kan inte vara riktiga och han delges nu att han befunnit sig inne på Grands biograf och inte samtal. Det säger alltså förhörsledaren och så säger du. När Roger får höra detta säger han att detta nog är mycket möjligt. Han har ett svagt minne av att han har varit och ringt på någon tioöresautomat.
primeprime.se. Han har varit och ringt den här kvällen. Det är mycket möjligt att han ringt till Sigge för att efterhöra varför han inte fick komma upp till Sigge den aktuella kvällen. Om han ringt den aktuella kvällen har han dock inget minne av. Alltså här lämnar du uppenbarligen uppgifter som innebär dels att du var väldigt osäker om du ringde den här kvällen. Överhuvudtaget, om du var ringt, så var du väldigt osäker på det. Vad har du för förklaring till de här uppgifterna? Att jag var inte vidare villig att lämna några upplysningar till dem. Varför det då? Alltså vill jag hålla mig till det jag sagt först. Jag visste inte vad de skulle placera in mig i sammanhanget. Det är väl gammal naturlig. Jaha, så den här osäkerheten som du talar om i det här förhöret, det beror helt enkelt på att du vill inte lämna korrekta uppgifter. Med det där vad jag var, jag visste inte vad de var ute efter. Nej. Sen i samma förhör så har du, eller minst om du sa någonting om att du hade möjligen något ytterligare att säga, men du kunde inte få fram det. Ja, det har varit så varenda förhör nästan, så de har frågat mig om jag har sett något speciellt eller någonting sånt. Och jag är medveten om att jag har gjort, jag har träffat någon person eller sånt där. Oxen eller om någon annanstans i trakten här. Och då har jag sagt då i förhören att jag vet att det är någon jag har träffat. Det är bara att jag kommer inte på vem. Det är någonting jag har i bakhuvudet sagt. Jag kunde inte få fram med vem det var. Apropå oxen, du säger att du kom dit vid 11-tiden någonting. Kan du komma ihåg vilka människor du träffade där? Eller så? 11-tiden? 10:30 ska jag tippa klockan. 10:30. Kommer du ihåg vilka personer som du träffade där? Jag såg inga som jag kommer ihåg speciellt. Jag tror det var en polska där. Jag är inte säker på den uppgiften. Som jag frågade efter plåster, men jag fick ingen. Såg du Christer Pettersson där? Nej. Såg du Sigge Sedingen där? Nej. Ja, sen har du ju sedermera berättat för polisen här att du skulle ha sett Christer Pettersson utanför Grand. I ett förhör den 24 januari 1989, sidan 229. Vad är bakgrunden till att du lämnar dessa uppgifter först då? Ja, det kan jag förklara. Nu vill jag hålla den här mannens... Nej, han vet inte ens om att han är inblandad i det här. Det är så här, jag åker hem till en kamrat i Västerort när jag är i Nymöcker några dagar efteråt. Och han känner till att jag har blivit hörd massor av gånger av palmutredarna. Och jag har berättat själv för honom. Och när vi sitter där inne då så... När jag sitter och snackar lite så då för han på tal och säger han: tror du verkligen att det är han som har gjort det? Så nämner han hans namn. Och för han var underrättad om vilken det var som var häktad. Jag hade ingen aning om det. Och då slår det mig att det är han jag träffar på Grand. Talar om att du muckade. Satt du inne när du fick den här uppgiften utav? Nej, jag har muckat och kommit ut. När kom du ut? Jag kommer inte ihåg vad det var för datum. Det var den 12 mars. Nej, 12 december. Jag kommer inte ihåg vilken datum det var. Du satt du inte inne när du fick den här uppgiften av den här personen som du inte vill närma dig? Nej. Tror du inte? Däremot så satt jag på häktet då jag meddelade det här till polisen. Jag ringer från halvhäktet. Hade du hört några rykten i den undre världen redan dessförinnan om att det kunde vara kritiskt? Nej, jag fick höra av honom att det var han som var häktad för det här. Och då frågade han mig, tror du verkligen att det är han eller vad tror du? Så var det. Borde inte du redan... Jag kan nämna honom i namn också, men jag vill helst höra med honom själv. Men borde du inte tidigare ha sagt det här till polisen? Du borde väl rimligen ha kommit ihåg det här. Det här var ju en aktuell historia. Det var ju den kvällen när Palme mördades. Ja.
Och du inte har kommit ihåg detta med Christer Pettersson, att du skulle ha sett honom utanför biografen långt tidigare? Nej, men det är tydligen inte. Primecrime.se. Andra människor den kvällen, som jag heller inte kommer ihåg. Som jag kan sitta och säga att jag undrar. Utan det är ju den grejen att jag vet att jag träffar en bekant till mig. Och jag vet inte vilken, jag får inte fram bilden av det. Det är bara, det blir inte aktuellt förrän 2,5 år senare. Så jag får reda på vem det är som sitter häktad. Det var ju en sån kort stund liksom ändå som vi träffades där. Har du träffat Christer Pettersson vid något annat tillfälle här vid Tenegatan, Sveavägen eller i närheten av de trakterna? Någon gång? Ja, eller? Tidigare. Det är möjligt att jag kan ha någon gång, det vet jag inte. Inte vad jag kan dra mig till minnes. Det kan vara på det sättet? Det vet jag inte. Om du vill ha mig att säga att jag har träffat honom där, då ljuger jag. Nu, det här aktuella grejen blir grand. Det är den grejen jag kommer ihåg i klart minne. Jag frågar en gång till här. Hade det inte varit någon, har du inte så att säga hört ryktesvis någonting om redan innan du talade med den här personen i januari i år om att Christer Pettersson kunde misstänkas för det här? I februari var det. Ja, det är i januari som du lämnar den här uppgiften till polisen. Som jag meddelar? Nej, jag får höra det då hemma hos honom. Hade du sett Det är bekant till Christer också. Har du sett bilder i tidningarna utav den här 41-åringen? Nej, jag har inte sett någon bilder alls från tidningen. Det är så avmaskade bilder där man bara såg konturerna utav Christer Petterssons ansikte. Det var en svart lapp framför. Nej, men de gånger jag har sett den bilden, då vet jag att det är han. Jag har inte funderat på det. Det är ju efteråt jag sett. Det var på tidig stadion som det fanns sådana bilder i tidningarna. Och i TV. Det inte som jag sprang och tittade på. Det är nu först som jag buntar med tidningar om det. Hur var det du dömdes ju här i, vad var det i maj i Stockholms tingsrätt? Du själv. Hur var det i samband med den rättegången? Enligt massmedia så skulle du efter det att du hade fått domen på något sätt tagit tillbaka, eller sagt att du ville ta tillbaka de uppgifter som du hade lämnat angående Christer Pettersson. Jag har inte pratat med någon i massmedia. Jag har pratat en gång med massmedia, det är med Zachary på telefon en enda gång. Och igår ringde han. Var det inte så att du fick liksom ett utbrott efter att du hade fått den här fängelsedomen i maj och ropade på Palmegruppen eller något? Nej, jag var sur bara för att inte en hade kommit ner som man skulle göra. Det var den här episoden med bilen i Södertälje och en pistol jag hade köpt. En luftpistol. Och då ringer jag och talar om det här för den här Palmegruppen. För varför jag köpte den här, det var väl för jag kände någon. Om det var poliser som bevakade mig eller om det var något annat, så det hände i alla fall en episod i Södertälje. Så jag köpte den där, för det är en attrapp på en 45a. Men då ville jag varsko polisen först att jag hade den, så att inte de, om man har den och sliter upp den, så det skulle vara grann. Så ringde jag och talade om det. Och det var det jag ville, att den skulle intyga tingsrätten. Det var det jag sa. Jag återkommer till den här kvällen då, framåt midnatt. Du har berättat att du ringde ett samtal. Ringde du flera telefonsamtal? Nej. Försökte du ringa flera telefonsamtal? Nej. Ja, det finns vissa indikationer på att du skulle ha ringt kanske 20 minuter i 12 eller något sånt där. Kan det vara möjligt? Nej. Om du var ju själv trött och påverkad och... Nej, jag har inte ringt något annat telefonsamtal än till Sigge. Har du sökt Sigge flera gånger den här kvällen? Nej. Nog vid porten. Ja, ja, men per telefon. Nej, men ja. Advokat Ekman har några frågor. Jag hade egentligen bara en fråga. Du berättade att du är på Tegnérgatan 16 och trycker på porttelefonen. Ja.
Säger du någonting där i korttelefonen, minns du det? Nej, det är andra änden som brukar säga någonting. Primecrime.se. Du får inget svar, ingen reaktion. Nej, jag står inte och pratar med porttelefonen som person. Nej, jag tänker man har bråttom om man trycker på porttelefonen och bara pratar rakt in i. Nej, han måste ju lyfta det på svara. Ja. Eller trycka direkt på knappen, då hör man ju. Du säger att du möter någon person där vid porten? Ja, det kommer en fram till mig och säger att, för jag stod ett tag vid porten. Hon skulle in. Säger du någonting till den personen? Nej, jag säger ingenting. Han säger någonting till mig att någon avvisande går härifrån. Jag vet inte om han skulle in i porten eller vart han tog vägen. Men det blir, du hinner inte prata lite? Nej. Du pratar inte med honom? Nej, han kommer bakifrån och klappar mig på axeln. Hur ofta, ska jag bara sluta fråga, brukar du, har du besökt Oxen? Hur ofta? Ja, vid den här tiden, 85-86. Ja, till och från. 85 var det mycket mer. Alltså. 85 var det mycket ja, mer? Ja, det var, så mycket har det inte varit där. Kan du säga någonting om hur pass ofta, eller många gånger du har överhuvudtaget har besökt Oxen? Ja, det var det kanske 50, 60, 70, 80 gånger. Ja. Ja, tack. Rättens ordförande, och jag kommer att få fråga åklagarsidan om ni på sammanhanget skull, om ni skulle vilja tala om när in i er uppfattning det har kommit telefonsamtal till Polisegren i det här. Ja, det finns ju ingivet, dock icke åberopat i rätten, hemlig bilaga. Där finns promemoria upprättad i anledning av den telefonavlyssning som i rättens tillstånd ägde rum avseende Cedergrens telefon. Och så finns det som bilaga till den journal som förs kontinuerligt när man gör den här avlyssningen. Och beträffande det här dygnet den 28 februari 1 mars så kan vi till en början med konstatera att det kommer en mängd ingående samtal börjar 09.20 och fram till 11.42, men då svarar ingen telefon. Sen kommer det ett ingående samtal 12.22 och 12.24 och då är Cedergren tydligen hemma när han svarar. Sen har vi det är dagen efter det va? Ja, det här är den 28 jag talar om, för fullständighetens skull, för att vi får en bild av hur den här, om den svaras och inte svaras så att säga på telefon. Sen har vi ett samtal 12.36.37, när polisen inte in. Sen kommer ytterligare ett samtal 12.44, men då är inte Cedergren hemma. Jag avbryter det och där. Ska man uppfatta det här så att någon annan svarar? Ja, jag får det uppfattningen av. I Cedergrens lägenhet? Därför det kommer inte stånd ett samtal. Ja, det är noterat att Sigge inte är hemma, det är inte han som svarar. Sen har vi en mängd påringningar utan att det blir något svar under tiden 13.03 och fram till 22.51. Sen har vi ett samtal 23.02, då är Sigge hemma och svarar. Det samtalet avslutas 23.04. Klockan 23.06 ringer en okänd kvinna och Cedergren svarar. Det samtalet avslutas 23.07. Klockan 23.15 ringer Roger och talar med Sigge. Och av innehållet i det samtalet så framgår följande. Roger säger att han blöder som en gris. Roger pratar något om en kniv. Han är så påverkad att det är svårt att höra vad han säger. Roger vill ha några ord med Sigge. Går inte enligt Sigge. Polisen hade ju hämtat honom utanför. Sigge hade hört att han dragit kniv på kaféet. Roger säger att han ska gå in till polackerna. Skit i det, säger Sigge, som tycker att Roger väcker uppmärksamhet. Roger tänker gå till polisen. Han är blåst. Blanda inte in mig, säger Sigge. Jobba framåt och gör något positivt, tycker Sigge. Och sedan avslutas det här samtalet 23.21.
primecrime.se. De här anteckningarna, namnen på personer som ringer respektive svarar, var kommer de ifrån? Vad grundar sig den uppfattningen på att det är just de personerna? Jag vill säga den polisman som har lyssnat på samtal känner igen rösterna, så det är hans bedömning av personen. Ja. I det sammanhanget så trodde man ju tydligt i början att det var Roger Cedergren som pratade. Ja. Men det går liksom inte att få ihop. Ja, jag skulle vilja ställa en fråga till här. Den här frågan, jag har varit inne på det förut, men hur kan du komma sig till att du först, ungefär 3 år efter det här mordet, först i januari 1989, lämnade uppgifter att du skulle ha sett Christer Pettersson utanför grann? Därför att jag fick reda på det utav en kamrat som jag sagt. Och vill ni att jag ska ta fram honom så måste jag fråga honom först. Jag vill inte nämna honom, bara blanda in honom. Nej, men du måste jag får den upplysningen att det är Christer som sitter häktad. Mm. Det är då jag kommer på att jag då får fram den här minnesbilden som jag inte har haft under 3 år under alla fall. Men du har ju hört ett stort antal gånger under de här åren. Mm. Du måste ju ha förstått att det här var en mycket viktig uppgift. Ja. Varför kom det inte fram tidigare? Hade det varit någon annans namn som hade varit och jag träffade den, då hade hans namn också kommit fram. Om det hade varit så. Menar advokat Liljeros att jag skulle göra mig spännande då under alla förhören och säga så då att jag träffar någon men jag kommer inte på vem det är? Jag vet inte alls dina bevekelsegrunder, jag bara frågar. Så roligt är det inte med polisförhör liksom. Ja, en fråga bara i anledning av det sista. Då den 28 på kvällen när du var på grann och skulle ringa, var det då tyckte du något anmärkningsvärt att se Christer gå utanför? Ja, var det då på kvällen någonting konstigt att du såg en bekant utanför grann? Ja, jag hade inte träffat några andra där så att det var väl... Ja, jag tänkte väl på att någon minut efter vad han gjorde liksom, vad han sysslade med. Men mer än så var det inte. Ja, mer än så var det inte. Tack. Thank you.
primecrime.se. primecrime.se.
fortsätter med utredningen i målet åklagaren mot Christer Pettersson i sal A. Parterna samt vittne Kjell Fernberg kallas till dispositionssalen. Kjell Fernberg. Jag får en gång säga att Fernberg inte vill ha någon direktutsändning i radion så att hans namn kanske är utdelande. Du vill inte ha direktutsändning i radio. Eller bara peka på att ljudet kommer ändå ut så småningom när det är offentligt. Och förbjuder tingsrätten Sveriges Radio att använda den ljudupptagning som radion gör innan förhöret är avslutat med Kjell Fernberg. Finns det någon anledning till någon erinran i det här fallet? Förlåt? Nej. Nej. Ja, du heter alltså Kjell Fernberg. Vilket år är du född? 42. Primecrime.se. Ett vittnesmål är att man talar sanning under straffansvar. Då ska du avlägga vittneseden och säg då efter mig: jag Kjell Fernberg. Jag Kjell Fernberg. Lovar och försäkrar. Lovar och försäkrar. På heder och samvete. På heder och samvete. Att jag ska säga hela sanningen. Att jag ska säga hela sanningen. Och inget förtiga. Inget förtiga. Tillägga eller förändra. Tillägga eller förändra. Och jag påminner dig om vikten av den eden. Du talar under straffansvar. Kommer att ställa frågor från åklagarsidan och från försvararsidan. Och jag såg att du känner nyckan åt en tilltalare. Ja, då är det åklagaren. Sen är det Jörgen Andlad som ska dela förhör. Ja, så vittnesförhör med Kjell Fernberg. Förhöret leds inledningsvis av Jörgen Andlad. Jag ska börja med att fråga dig om du känner Sigge Cedergren. Ja. Mycket väl, eller? Ja. Vi vet att du natten den 28 februari ringde ett telefonsamtal hem till Sigge. Kommer du ihåg ungefär vilken tid det var? Ja, 9 minuter över 12. 9 minuter över 12? Mm. Hade du försökt ringa honom tidigare? Ja. Vet du ungefär vilken tid du hade försökt? Ja, måste ha varit 11:45, 12:20. Mm. Fick du något svar då? Nej. Nej. Brukade du vara med Sigge på spelklubben Oxen på kvällarna? Nej, aldrig på kvällarna. Dagtid ibland. Mm. Men Sigge jobbade väl där ofta på kvällarna, så inte jag förstått det? Ja, det hände, men inte så ofta. Inte så ofta. Vet du när han jobbade där, Sigge, om han då befann sig på spelklubben Oxen hela kvällen eller om han tog turer hem mellan varven? Nej, han kunde nog ta turer hem. Det kunde han, ja. Mm. Kan du berätta om du känner till, och i så fall i vilken utsträckning, Sigge förvarade vapen hemma hos sig på Tegnérgatan? Ja, han hade en del vapen, för han visade mig. Det var en del vapen som han hade hemma. Mm. Och jag kommer inte ihåg exakt vilka vapen det var, men det var lite olika vapen. Mm. Vet du hur han hade fått tag på de vapnen? Eller om han hade köpt. Mm. Han har själv berättat att han också kunde få vapen som likvid för amfetamin. Ja. Det känner du till också kanske? Ja, jag visste. Jag kände, han hade väl aldrig sagt det rent ut, men jag förstod det. Mm. Vet du, de här vapnen som han hade hemma, så att säga, vart de tog vägen? Handlade han med vapen eller vart tog de vägen?
Nej, han sprang och gömde sina vapen lite här och där. Mm. I lägenheten var de aldrig så länge vapen, utan han kunde ha dem när han tog emot dem såna dagar framåt. Och sen tog han ut dem i lägenheten och gömde undan. Vet du om någon, så att säga, hjälpte honom att ta vapnen från lägenheten och på något sätt avyttrade dem, eller? Ja, det tror jag inte. Inte vad jag vet. Mm. Du har berättat under förundersökningen att Roger, det är bland bror, det skulle ha hjälpt honom. Ja, han kunde nog ta bort något vapen och så ibland. Och även var ute och provskjuta och så. Och jag vet i Judaskogen tror jag han var en Men om jag förstår dig rätt, så det du känner till är att det fanns vapen hemma hos Sigge, men du kan inte närmare beskriva vilken typ av vapen eller vilka vapen det var? Eller? Inte just då, nej. Känner du till att du har vapen på oxen? Det fanns ju en revolver där då vi ställde ner våra apparater, där jag och Sigge. För att vi var ju inte inblandade i oxen från början, så att säga. Utan det var ju en annan som öppnade, men han hade inga apparater, så vi ställde dit våra apparater. Och då fanns det en revolver där nere. Och den försvann sen med ett inlopp på hösten, 80, vad kan det vara, 85. Ja. Vad var det för typ av revolver? Ja, det var med lång pipa, en sån där vilda västern. Ja. Som fungerade, eller? Det är utgått från att det. Hur lärde du känna Christer här, och hur ofta har du träffat honom ungefär? Jag träffade nu på Sigge och sen även på Oxen några gånger. Är ni goda vänner, eller? Ja, det utgår. Ja. Ungefär, hur ofta har du träffat honom och Sigge? Det var en svår fråga. Ja. Man kan väl säga att mellan 8-20 gånger, cirka. Kommer du ihåg när du träffade honom sista gången? Nej, jag kan inte komma ihåg vilken månad eller så. Men... om du försöker relatera det till den tjocka... Primecrime.se. Var det före eller efter det? Ja, det var nog före. Var det före som var sista gången du träffade honom? Vet du om Christer brukade bära vapen? Jag har aldrig sett han bära vapen. Har han pratat om vapen? Och... nej, aldrig. När Christer brukade besöka Sigge, för det var Sigge ni träffades. Ja, och sen även någon gång på Oxen. Någon gång på Oxen också, ja. Och allra första gången vi träffades, ja, det var nog Sigge. Sen träffades någon gång på Norra Stationsgatan. Det låg också en klubb. Och det var ju tidigare också. Ja, vi har fått klart för oss tidigare att en väsentlig anledning till att Christer besökte Sigge var för att få amfetamin. Vet du hur Christer brukade, så att säga, agera när han sökte kontakt med Sigge? Han brukade ringa upp till Sigge, för jag tror jag svarade någon gång i telefon när han ringde, och jag hade tagit tåget in till stan då. Och han var på T-centralen eller i närheten av Sigge. Så han ringde för det mesta i alla fall, som jag vet. Vet du vad han brukade göra om han inte fick tag på Sigge? Nej, det vet jag inte. Du har sagt på sidan 551 i förundersökningsprotokollet 2.2, aktbilaga 109. Sista stycket, fjärde raden, står det i ett förhör som hölls med den 30 januari i år. Att då han, det är Christer, då Christer kom in till stan och sökte kontakt med Cedergren, så hände han Cedergren. Förlåt, 551. Sista stycket, fjärde raden. Då Christer kom in till stan och sökte kontakt med Cedergren, så hände att Cedergren inte var anträffbar på bostaden. Christer Pettersson brukade då stå i närheten av korsningen med Sveavägen till Nergatan, där han hade uppsikt över Cedergrens portuppgång och väntade på detta. Ja, det kan nog stämma. Det kan stämma, du sa så då. Ja. Det menar du, kan stämma också att det gick till så. Ja, tack, då har jag inga fler frågor.
från försvarets sida. Ja, om Peter Pettersson här, visade han överhuvudtaget något vapenintresse? Aldrig som jag vet. Ingenting? Nej. Du var tydligen hemma den här aktuella. Det var barnvakt den natten. Var du inte på Oxen alls? Nej. Nej. När kan du ha träffat Christer Pettersson senast i förhållande till den 28 eller andra? Det kan vara en dag för, det kan vara en vecka för, det kan vara 14 dagar. Jag kan inte realitera tidsskillnad där. Men det sista gången tror jag vi träffas nere på Oxen på dagen. Du sa att du ringde till cirka 9 minuter över 12. Vad har du fått den exakta tiden? Med telefonavlyssning. Ja, det är så att vid telefonavlyssning så anges det att 00.15 så ringde du till CDG. Ja, kanske var 00.15. Jag hade för mig att det var 9-10 minuter över 12. Ja, fick du då något begrepp om när CDG hade kommit med? Jag fick det begrepp att han kom direkt från ytterdörren in och svarade. För att det gick fram några signaler och sen lyfte Cedergren luren och då sa han så här, de har skjutit Palme utanför dig nu, sa jag. Jaha, sa han, det jag kom inte upp i då, svarade han då. För att jag fick den uppfattningen, han kom direkt från gatan in i lägenheten, men det kan ju vara den uppfattningen fick jag. Du fick den känslan? Ja, för jag ringde ner till Oxen också, men det var upptaget hela tiden. Om man säger tidigare då, mellan 11:30 och 12:00 ringde jag till Oxen. Det var upptaget hela tiden. Och sen ringde jag då Sigge 2 gånger, först vid 11:45 kanske, och då var det ingen svar. Och sen svarade han där 15:45 och då fick jag den uppfattningen att han kom direkt från gatan in. Men han kan ju ha kommit hit här, men det lät så på honom. Att Primecrime.se. Han sa jag kom från Oxen nu, så ja. Ja, det där Petro skulle ha stått och väntat i närheten av korsningen där Sveavägen till Nedgatan. Är det någonting som du själv har sett eller? Nej, jag har inte sett det, nej. Men Sigge, ibland när Sigge kom hem till lägenheten och jag och han kom tillsammans, då kunde Christer komma upp jag strax efteråt. Och så, han kom ju till Sigge lite då. Ja, han kunde sitta där upp och... Men var det regeln att han ringde från... Ja, för det mesta de gånger som jag, då ringde han. Jag svarade någon gång också när han ringde. Sigge kunde vara i tvättstugan eller ja. Ingen mer fråga? Ja. Jörgen Andrad. En fråga till, tack. Du har vid två tillfällen vid två olika förhör du hämtar mig då till första gången. Det är ett förhör den 30 november 88. Det är på sidan 544 i samma lag som jag har på. På tal om vapen så har du sagt att Christer har berättat för dig att han är näst sista stycket. Att Christer har berättat för dig att han inte vågar ha kniv på sig på grund av att han blir tokig när han dricker sprit. Jag är tokig, men han kan bli våldsam. För det var en episod nere på Oxen där det var någon som hade försökt att råna en depå i Molander. Och jag var inte där då, jag kom ner strax efter att det var Christer där. Och då, ja, så pratade vi om det och han sa, jag vill inte lägga mig i sånt där, sa han, för att ja, det händer så lätt då att man, ja, att det kan bli andra, vad ska man säga, följder utav. Mm. Ingen fråga mer. Då är förhöret avslutat. Vill du ha ersättning för de utgifter du har kommit till eller så? Då tackar vi för att du har kommit hit, så är förhöret avslutat. Jag vill inte stanna länge. Får jag fråga, finns nästa vittne här möjligen? Nej. Nej. Kan vi säga att innan kommer? Ja. Kan vi säga att innan kommer? Då kan vi börja lite tidigare. Tar vi paus tills nästa vittne kommer? Det vittnet är kallat till 14:15. Vill du sitta kvar? Ja, jag måste vänta. Ja. Nej, men jag menar, vi sitter. Ja, just det, jag gör så.
primecrime.se.
crimecrime.se. Lagen gjorde det, fortsätter utrangen i målet åklagaren Christer Pettersson i sal A. Parterna och vittnet Jari Antero Nurminen kallas till domsalen. Anders Selin, ska det vara någon ärenden till det här utfallet? Du slår ner där. Du heter Jari Antero Nurminen. Vad kallas du för, Jari eller? Jari. Vilket år är du född? 57. Vittnesmål innebär att man avlägger vittnesed.
Men är man skyldig att ta primecrime.se. Det vet du. Där finns åklagarna på den sidan och försvararna där. Christer Pettersson känner du, tror jag. Då ska jag be att du avlägger vittnesedel. Säger efter mig, jag Jari Nurminen. Jag Jari Nurminen. Lovar och försäkrar. Lovar och försäkrar. På heder och samvete. På heder och samvete. Att jag ska säga hela sanningen. Att jag ska säga hela sanningen. Och inget förtiga. Inget förtiga. Tillägga eller förändra. Tillägga eller förändra. Får jag påminna om vikten av den här eden. Mm. Vem av åklagarna ska leda förhöret? Jörgen Andblad. Det är vittnesförhör med Jari Nurminen. Jörgen Andblad inleder. Ja, tingsrättens ordförande sa nu så här att du känner Christer Jari riktigt. Mm. När lärde du känna Christer? Ja, det skulle jag tippa ungefär år 83 någon gång. Mm. Har ni umgåtts regelbundet sedan dess eller? Nej, vi har inte umgåtts regelbundet. Det menas, jag har min dotter som är född 82 va? Så jag var mycket hemma med henne va? Mm. Men efter skilsmässan med dotters mamma, då blev det lite mer umgänge. Inget regelbundet kan jag inte. Mm. När var det som efter, när var skilsmässan? Vi skilde 84. Var brukade ni träffas Christer? Vi träffades på torget. Mm. Ni tillhörde samma gäng på torget där så att säga? Ja. Mm. Och då är min fråga, har du och Christer någon gång diskuterat vad Christer gjorde på kvällen den 28 februari 1986 då Olof Palme mördades? Vi har som generellt alltid haft överenskommelse att vi diskuterar inte varandras affärer eller som sådan, utan allmänt har vi diskuterat vad som hände den kvällen förstås. Mm. Den påminner om det. Mm. Men har Christer själv berättat vad han gjorde den kvällen? Ja, i korta ord kom det fram att han råkade befinna sig på fel plats på fel tid. Mm. Vet du när han sa det? Ja, ska vi se. Det gick ett par veckor efter det, förrän vi träffades första gången där. Mm. Satt och diskuterade. Har han kommenterat det vid ytterligare något tillfälle? Förlåt. Har han kommenterat ytterligare något tillfälle vad han gjorde den här kvällen? Nej, inte kommenterat just den särskilda kvällen, nej. Nej. Du har under förundersökningen berättat att ni har pratat om den här saken vid två olika tillfällen. Mm. Dels den här gången som du berättade nu, som var strax efter mordet, då Christer skulle ha sagt det här. Men att ni också skulle ha diskuterat våren 88. Ja. Vad sa Christer då? Vi hade en allmän diskussion angående den här. Vi pratade om världspolitik och vi hade ungefär lika syn på den här med systemet i samhället och allt va. Och vi kom in på den här med varför Olof Palme mördades. Mm. Och det var enda gången han påminner mig om att han råkade vara just inne i stan den kvällen. Sa vad han hade gjort i stan den här kvällen? Ja, det framkom alltså att det gällde tjack. Mm. Mm. Hade det gått bra med den här tjackaffären som han skulle ge sig in på? Nej, det hade inte gått bra. Och vad hade han själv gjort? Kan du berätta vad du har sagt tidigare om hur hade han agerat så att säga själv? Nej, utan vad vi kom fram just den, nu pratar vi om den våren 88, diskussionen då. Vi diskuterade just den här med att för att både han och jag är ju personer som kan väcka uppmärksamhet var man går. Mm. Alltså ett karaktäristisk utstrålning. Va? Mm. Och vi pratade om det just. Och han sa liksom att som man brukar göra när han väntar på någonting. Då vankar han av och an. Mm. Man går fram och tillbaka så att säga. Va? Och det väcker ju stor uppmärksamhet. Menar han då att han har vankat av han den här kvällen då? Nej, utan han sa att det räcker att folk ser han en gång. Då kommer de ihåg honom, oavsett i vilket tillfälle de ser han. Mm. När ni pratade om det här första gången, några veckor efter mordet, var ni nyktra då? Nej, vi var inte nyktra. Andra gången? Andra gången, det var tidigt på förmiddagen. Så att vi hade väl hunnit bunkra, men vi hade inte hunnit bli något berusade eller så. Utan det var tidig vårmorgon.
Du har sagt det här i ett förhör. Crimecrime.se. Den 16 mars i år. Det är på sidan 1066 i den här förlagen som jag tror att berätta av framför sig. Nej, det är inte utan det är protokoll 2-3. Jag tror att jag har lagt lagrummet. Där står det mitt på sidan att du skulle ha sagt att ni hade pratat just om det här som ser man väcker uppmärksamhet och så. Mm. Så Christer hade då kommenterat det med att han hade varit rastlös och gått omkring och vankat fram och tillbaka i väntan på affären den aktuella kvällen då Olof Palme mördades. Det är alltså att han brukar göra så. Han är rastlös av sig själv och gäller det amfetamin då blir han ännu mer rastlös. Mm. Så att även om jag inte kan påminna mig ordagrant så kan jag gott och väl tänka mig att diskussionen har gått så. Mm. Och att du skulle ha sagt det till polisen då, som de har antecknat här. Ja, att jag har sagt det kan ha varit en liten missuppfattning, va? Jag såg ju aldrig sen utskrivna texten. Ja, just. Utan det var ju bandspelarinspelning. Mm. Hur kommer du ihåg det idag då? Ja, jag har tänkt rätt mycket på det. Mm. Mm. Och sen, nu när jag fick första gången när kallelsen så har jag legat rätt mycket så här senare och lyssna mina egna tankar. Mm. Var det här någonting du bara hävde ur då? Nej, jag hävde inte ur mig utan jag kan tänka mig att det har blivit en missuppfattning. För du behöver ju bara skilja en bokstav så. Nej. Nej, men vi säger från bandspelarinspelningarna till att sekreteraren skriver upp det. Mm. Så. I väntan på affären den aktuella kvällen Olof Palme mördades, det är många bokstäver. Ja, det är många bostäder, men alltså jag frångår alltså att alltid när han skulle göra en amfetaminaffär är han alltså rastlös. Mm. För att som sagt, vi lägger inte i oss varandras affärer alltså. Nej, det är det. Vet du om Christer bara mustasch vid den här tidpunkten? Förlåt? Vet du om Christer hade mustasch vid den här tidpunkten runt mordet på Olof Palme? Jag har ingen aning om, du vet, jag lägger inte märke så mycket på folks utseende så länge de är snyggt klädda eller välklädda eller så. Jag kan inte påminna mig antingen om man har haft eller ej. Var Christer välklädd den här tiden? Han brukar gå välklädd, så eller han har rena kläder på sig. Och, ja. Vad hade han för kläder, kommer du? Han hade många kläder. Ja, han hade många kläder. Men han brukar föredra jeans och jag menar, så han är själv mörk så brukar han ha något mörkt på sig. Mm. På sidan 1062 i samma förhör som jag finns i samma bilaga. Där har du sagt att han oftast bar en mörkblå halvlång arbetarjacka. Du har aldrig sett Christer Bergman med stors. Är det en missuppfattning från polisen också eller? Nej, för jag kan inte påminna mig om han har haft mustasch eller ej. Men jag lägger ingen märke till det. Nej. Men den här blåa jackan, jag kommer ihåg att han har haft den. Jag såg det rätt ofta. Va? Den är arbetarjacka. Det är en sån här vadderad jacka som var på mode på 60-talet. Mm. Och som är varm jacka på vintern och hösten och våren. Och det brukade han ha på sig ibland. Fått Liljeroths. Ja. Är ni umgicks ju en hel del du och Christer Pettersson? Ja, vi har umgått en hel del på sista året med. Bodde du ute i Sollentuna? Ja, jag bodde i början i Tureberg så att säga, mitt i Sollentuna. Sen bodde jag ett tag i Rotebro också. Bodde inneboende hos en kompis där. Träffades på torget i Sollentuna och på andra ställen? För det mesta på torget, ja. Drack tillsammans? Mm, ja, fast jag vet inte, Christer dricker inte så jädrans mycket ofta. Men när han dricker, då dricker han mycket, va? Och det var inte särskilt många timmar vi hann umgås då. För han brukar gå hem innan han blir för berusad. Beträffande, du brukade narkotika vid den här tiden också? Ja. Amfetamin. Och berättade Christer någonting om sina inköp utav narkotika?
Nej, vi... Primecrime.se. Vi blandar inte i oss i varandras just den här affären. Det... Nämnde han namnet Sigge Sedlinge vid något tillfälle? Nej, det... Han har inte själv nämnt det namnet, nej. Men det var tydligen så att han sa att när han var skaffad amfetamin så gick han och väntade, och det stod i saken. Ja, alltså att han väntade på att han skulle få den här jacketen. Han väntade. Men den här aktuella kvällen, då sa han bara att han var på fel ställe och på fel plats och fel tid. Tyvärr. Han sa tyvärr så råkade jag finnas på ska man säga nu, i de trakterna va, med alltså att då drog vi kontentan med i polisförhöret, alltså att fel tid, fel plats. Det är alltså inte Christers egna ord, utan det var kontentan som vi drog med polisförhören. Ja, att han hade varit i polisförhör. Nej, utom när jag var i polisförhör. Då var kontentan av att Christer var inne i stan. Jaha, ja. Hade Christer med intresse för skjutvapen? Vi har diskuterat en gång skjutvapen med Christer. Och Christer har samma uppfattning som jag. Jag menar, vi båda inte är något särskilt vidare bra på att skjuta eller sikta eller så. Va? Så det är ingenting att ha. Det är ingenting att ha. Nej. Anders Helin. Förstod jag dig rätt när om jag säger så här att den här kvällen när Olof Palme dödades, då hade Christer åkt in till stan för att skaffa tjack. Mm. Men han fick inte tag i något. Mm. Det är det. Mm. Tack. Får jag till den frågan. Känner du Spinnart och Spinnart? Ja. Har du fått en uppgift från Lunds Spinnart alltså att Christer Pettersson inte hade fått någon tjack den här kvällen? Nej, jag tror nämligen att... Jo, det måste ha kommit via Spinnaren till Hogge. En av killarna på torget då. Men för att Spinnaren har inte visat sig särskilt mycket där på sista tiderna. Men det är ju bara Spinnaren som visste om det. Att det inte blev någon käkt. Var det Hogge som nämnde att Christer inte hade fått tag i någon käkt? Ja, att det inte blev någon affär. Bara Spinnaren blev då lite ilsken alltså. Ja. Anders Helin. Men sa du inte alldeles nyss här på Anders fråga att ni i våren 1988 diskuterade? Nej, men vi diskuterade aldrig, blev det någonting eller ej. Utom han bara råkade nämna att jag var inne i de trakterna. Ja. Jag frångick att det gällde affärer, amfetaminaffärer. Men. Var det någonting du hittade på själv att det inte hade gått bra med tjackaffären? Nej, utan det fick jag höra att det gick inte bra med tjackaffären. Av Christer eller vad? Nej, inte av Christer. Vi pratar inte om affärer. Tack. Då är förhöret slut. Behöver du inte stanna här? Har du gått miste om något för du har kommit hit? Nej. Tackar vi för att du har kommit hit. Nästa... Förhandlingsdag är på tisdag med början klockan 9.30. Kan vi under loppet av nästa vecka få ett besked från åklagarsidan i fråga om vittnet Barling? Primecrime.se. Det kan komma ett sånt besked någon gång under nästa vecka. Ja, då är dagens förhandling slut.